Men vi hade lite tid så att den som kanske tycker är lite speciellt tittar lite på himlen här. Men alltså det här är såna här grejer, kanske ni till och med nästan inte ser. Men det är sånt som jag då känner lite i hästen. Men att jag håller mig på distans från de här sakerna som kan vara lite speciella för en häst. Och inte direkt är man på liksom, nu ska du räkna på det här, du ska in där i hörnet och du ska ner där. Utan jag kom först igång lite grann. Och sen så smyg bit för bit. Närmare det här som de tycker är lite jobbigt. Och redan i trav här nu, alltså smärre, tempoväxlingar, även de kanske inte direkt säger än så länge. Man prövar att öka och minska tempot bara så det här lite lätt. Och att hästen, den förstärker våra hjälper utan att de ska bli allt för starka och för stora. Och det är någonting som vi försökte visa igår också, just det här med de små tempoväxlingarna. Jag tycker ganska ofta man ser när man kommer in i en ridhus här hemma att det är lite jämntjockt tempo. Det är liksom en del rider fram, samma stora, lite älga kliv. En del rider korta, små, kvicka steg hela tiden. Men just som är skillnaden bara på det här jobbet som Rolf gör nu är att det är liksom lite grann aktiverar den, lite grann fångar upp. Det är inte så att ni kan nästan se hur ökar han och hur minskar han. Men det är liksom lite skillnader. Liksom som ett litet dragspel kan man säga. Och som jag känner Facey Bell här så gäller det ju lite grann här att hon är mjuk och fin att rida men att hon tar med sig så man får snurra lite på bakbenen. Hon är rätt mycket häst och kan gärna släppa bakbenen lite grann ibland i början när man minskar till ett vi samlar upp henne lite grann. Så det är jag glad för att ha en riktig proffs på idag, för det kommer inte de att tillåta. Nej, men nu tycker jag att vi kommer att den här festen är också väl grundriden. Den kan liksom grunderna. Och då är det genast betydligt enklare att komma upp som annan ryttare på sån här häst. Den förstår signalerna. De grova grejerna. Sen så har varje ryttare lite för sin egen del. Man har små egna finesser som man gör. Men jag tror det är viktigt att vi håller samma grundidé om allting. Om vi nu ser lite på bakänden av den här hästen som Maria var inne på. Då ska vi se om vi kan börja lite grann och försöka få på den och komma aningen mer igång. Då ställer jag sig lite mer klar på henne men inte direkt så mycket. Men att hon går fram på skäcken när vi lär. Och viktigt tycker jag då att när vi minskar att vi kommer först med skäcken och försöka aktivera bakdelen så att den ska bli lite kvickare. Liksom ta kraften och bära upp hästen. Och sen kommer han alltid lite framifrån efter det. Och där ser man många gånger det kommer i andra riktningen först. Det kommer först hjälpfrån och fram. Så blir det en halvart som egentligen går ett spärrbroms igenom hästen står nästan lite så. Och det kan vi inte tilläggas inne på banan mellan hinderna. Att vi plötsligt en gång har lite grann. Vi vill minska och så blir det en stopp i framgivningen. Och den förhindrar oss från att komma till nästa hinder på bästa sätt. Det här att han, när han minskar tempo så börjar han ju liksom först
korsar skänken och sträcker upp sitsen lite grann. Och handen följer med. Handen kommer i sista hand liksom och håller emot lite. Medan de flesta andra bromsar lite fram. Och sen så höjer, tappar man lite bakbenen och så får man i bästa fall sparka igång dem lite grann. Så alltså, får vi hela tiden säga att en äldre häst, den har mer alltså, styrka på och gör de korta samlade övningarna. Och en ung häst får man lära att successivt bygga upp. Det tror jag också är viktigt att man inte liksom, ger sig på att en ny häst ska gå efter en kort tid. Utan det är någonting hästen måste vara stark för det här och kunna orka med det. Annars kommer den inte att hålla till det här. Då blir den trött i musklerna. Den kan inte riktigt mer. Och så börjar den kämpa liksom i längd. Och man får inte ut det som vi vill ha av hästen i mycket spann. Så att man ger den tiden som det behövs. För att bygga upp hästen. Och sen blir stark med. Då har vi tagit lite galopp istället här. Men den här kan jag i stort sett börja med rätt så på backlinjen en gång. Annars tycker jag det är lite till fördel att man börjar på en volt. Man har lite större chans att komma igen på någonting. Trots att jag är på volten så är det viktigt att det är nytt och tryggt med den frasen kommer ni säkert att höra ett antal gånger här idag. Att man kan ställa sig ner runt på insidan när det är ytt och tyget som är en nummer ett tyget. Och att hästen lär sig att följa den ut genom hållspåret. Och att den så sätter sig tillbaka så att jag försöker hålla igång där bak. Så att det är liksom inte inga våldsamma växlingar utan hela tiden och variera steglängden lite grann. Och variera sitsen ser vi nu också. Hon får slappna av lite emellan. Och här gör den egentligen precis det. Jag vill att den relativt galopperar lite friskare. Den släpper efter lite snabbare, den var lite friare. Så det är inte det att man sätter huvudet i luften. Huvudet upp framåt. Utan hon behåller sin form och tvärtom söker min hand framåt neråt. Det är också det jag tycker vi ska försöka öva på att hon blir aktiv och bak. Sätter sig lite extra. Håller den yttre tygen still. Låter den inre tygen vara egentligen lätt. Jag bara använder den när jag tycker att jag behöver den. Och sen när jag går fram med handen igen, att hästen då följer med i nacken och ner liksom fram till bettet. Och så fungerar det egentligen när vi hoppar hinderna med. När vi har gett den distansen som vi har tittat ut är den bästa, som vi tycker är den bästa. Då är det dags att hoppa över hindret och ge mig efter. Och hästen ska då ta fram nacken neråt framåt. Så att vi får en sån rund språngkurva som möjligt över hindret. Ska vi se vad jag har. Och det här var lite av maneret. De har haft ett litet, inte problem, men de har tagit lite tid från henne att byta galopp. Många hoppstammade hästar har ju oftast det lätt. Man behöver liksom inte lära dem att byta galopp, utan man byter varv och så byter de. Men Faisy-Bell har tagit lite längre tid och växt otroligt mycket på de här ett och ett halvt, nästan 2 åren som jag har haft henne. Hon växte i alla fall en decimeter sedan hon var 4 fram till nu. Och det är mycket häst och
det som är tacksamt med det här att bytena inte har kommit helt av sig själv, det är att hon är väldigt, väldigt bra i huvudet. Så man faktiskt kunnat träna det. Och jag red för Kyra för det här före jul. Fick superbra tips. Så att nu har vi gjort bra byten i båda varv, men de är inte fulländade ännu. Så du får gärna fira lite till på dem. Så, utöver henne har jag kommit en liten paus. Om jag då kan jag veta lite hur vi måste jag ha så en... Jag ska inte säga bara, nu bryter vi galopp. För då kör jag definitivt fast någonstans. Utan jag får försöka ta jag nytta av här inne som kanske kan hjälpa mig lite grann. Jag väljer en väg. Försöker göra vägen var jag går här fram. Och försöker göra bytet här sidan om kroppläktaren var det så. Och liksom så mycket som möjligt ta upp en del information eller hjälp av de hinder eller det jag har som står i manegen när jag tänker att ge mig in på det här som jag inte då riktigt är säker på vad kommer att hända. Kommer jag söka vidare runt att jag kommer bort ifrån? Nästan kommer jag höger då. Jag kommer att pröva här på vägen in, så vi kommer utanför det här räcket. Galoppera höger varv. Jag försöker hålla höger galopp så mycket som möjligt här. Och vart efter jag kommer hit, jag galopperar på höger ben, försöker jag ställa hennes nacke över till vänster. Men jag försöker avvakta en liten stund och se hur reagerar den här. Och sen ska jag pröva att göra ett byte där borta eller lite tidigare än jag är här nu. Att jag ställer hästen i ett beredskapsläge innan jag liksom bara plötsligt rycker den ena tygen och ställer huvudet på den andra sidan och försöker knuffa över henne i den andra galoppen. Nu ska vi se, teori och praktik är inte alltid det som hänger riktigt samman, men om man inte har någon som helst plan så blir det inte heller. Håller skänket stilla om, efter hennes huvud var lite ställd till vänster här och hon väntar på att någonting ska komma. Oj! Okej. Okay. Jag har för mycket sporre. Ja. Jag hade förväntat mig att du inte alls skulle hänga med bak. Och precis som Maria sa, jag klämde inte i sporrarna. Men jag höll till med den nya ytterskänken ganska så stabilt. Jag tror jag kittlar henne lite längre ner på sidan av vad Maria gjorde. Vi gör ett nytt försök där vi kanske går närmare också på höger sida till och med. Eftersom man hoppar lite ut på den sidan. Ställer henne lite i vänta läget igen. Ja. Perfekt. Ja, de är vana vid ett system och de har lärt sig in i det systemet. Och sen kanske jag tryckte lite hårdare på den yttersidan där. Och hon tyckte vad skönt det var det. Och som damer är så säger de till. Sen är det lite svårare från vänster till höger, för där är hennes matte mycket sämre. Så då, ja, blir de ju som man är, så att säga. Jag hade min tur att jag började på riktiga sidan. Okej, okay, vi gör samma visa. Och vad kan vi så göra denna vägen istället? Mellan krysset och mellan oxen är ett perfekt ställe var jag återigen är lite hjälpet med sidorna. Samma om vi har en häst som gärna vill i galoppbyten och gå till sida. Så välj ut ett par ställen var ni har lite hjälp, och det är någonting som stärker. Till och med gör de lite närmare sargen om det är så att de kastar sig över den nya yttersidan. Och på det viset försöker få dem att byta så rakt som möjligt. Då blir det minst stress för alla, för resten, för oss själva och givetvis för rytmen in i banan längre. Ja, vi ställer den över till höger lite grann. Jag håller mig från vänster fortfarande. Väntar ut läget lite grann.
lite samma sak igen. Efter lite pigglar också här nu. Och jag behöver inte överdrivet det här. Jag har till och med hon gör det för mig. Ja? Jag hade förhoppats på att jag skulle kunna vänta ungefär ett galopp om tidigt när jag gav det definitiva kommandot. Men hon hade redan lyftat ut att nu kommer det, nu är det för dags, nu är det för dags. Och hon lagt för det. Viktigt är att hon håller jämt på tygen här. Och jag ska kolla det rakt efter vem det är. Jag skärper kraven lite grann på hur genomförandet ska gå till. Ta ett nytt litet ställe. Och då tar vi så här när jag mäter kavaletten en gång. Inte att jag skyddar det på sidan här igen. Och så byter vi till den så. Så snyggt. Vi tar ett annat ställe här ute. Vi använder sign och hindret igång. Jag tror inte direkt att det var att jag som gjorde någonting utan det var mer att man skulle kolla sig runt om hörnet. Och det växte upp och stödde med allting. Vi prövar den vägen en gång till. Det är klart, den är lite tajtare än den här, så det är svårt att hålla igång. Och så får man bit för bit hålla på. Men kanske inte direkt bara nu sätta sig och göra hur jäkla ska det fungera. Vi gör 25 till här. Och då blir det många gånger ett stressmoment och så ligger hon före istället. Och så blir det spänning i allting. Så ger det liksom inte oss något vidare. Gör ett par enkelhopp för att se vad som helt fin händer. Jag följer fint runt i det varvet. Jag har en check på den andra sidan. Och här är det återigen kommer vi till det gamla vanliga. Hästen måste följa över yttertygen här på valsfärret. Jag gör inte så mycket väl eller förutsamhet utan jag följer hästen med lite tygel lätt högt hästens mun. Faktiskt är distansen i tid så jag får en vettig distans med magen och spån framåt. Då är det lättare för den att komma över och sträcka på halsen lite grann och ta huvudet ner och framåt över själva spånet. Utåt genom dagens regn. Och på detta viset så får jag hästen, jag ser själv en distans i en kurva. Hästen måste följa med, den kan inte liksom rinna iväg från mig. Det var som ett litet sånt moment igen, där jag ser att distansen kommer att bli lite stor. Och jag gav lite extra skänkel. Och det var för ett moment var hon inte ville gå fram med en gång. Ja, det ser ganska väl in ut. Ja. Så. Snyggt byte. Ja, där kan man också med den här lilla övningen kan vi då, det som hände med det där, det var inte meningen. Men att man kan använda dem då till att byta galopp. Lyckades inte direkt, men följer bra. Har vi tagit om på den andra sidan. Och att de här kanske tar det sista steget lite mer bestämt. Och så kan vi pröva att byta igen. Hon följer inte direkt i det första galoppgången. Och det är också en sån här liten, det är en teknik sak mellan
Hälften åker utan här. Och jag kan välja att ha den här kavalettgruppen ute som klockan, som säkert många har gjort. Ja. Okej. Okay. Okej, okay, det är så gott jag kan. Försöka ha hälften när jag kommer ut härifrån så rakt som möjligt. Och den rakt ställer den lite till vänster. Och det är just vad vi ser att det gör här nu. Man har gått och kikat lite på den här understället som står under hindret här inne hela tiden. Denna mönt på vägen upp så är det mönt på åtsidan, höglidigen. Och ser att hon håller så rak linje som möjligt igen. Låter henne galoppera in i sig själv och håller rytmen så gott jag kan. Och prova bara att lutsa henne över till andra sidan i den nya galoppen så enkelt som möjligt. Som att bara slösa både pengar och
språk på hästen och tutar runt för att tävla för tävlandets skull. Det ska vara några större problem för hon är så pass samarbetsvillig som hon lyssnar på och rutan på ett väldigt trevligt sätt. Det börjar bli spännande. Det enda jag kan väl lära skulle försöka och vara rätt och lite till att hon håller linjen över språnget kanske lite bättre och hoppar lite till höger. Jag kan hitta en vad jag säger ni? En sån grej är givetvis inte den helt optimala när vi kommer in på vår bana. Vad kan jag göra annorlunda egentligen? Inte så mycket egentligen. Hålla henne lite bättre framför skänken. Och färdigt land så hon ligger kvar och i balans igen, hitta fötterna. Där märker vi just det jag trodde det skulle bli relativt enkelt. Lägg plötsligt till en lite större grej. Sånt som kan hända. Jag tror lite av det låg ner i kurvan redan var jag har för mycket oro i min galopp. Hästen söker sig en aning lite till höger hela tiden i varje språng. Och givetvis den här långtidande nedåt. För lockande att komma ut och hänga upp sig på den. Ja, det blir till och med ett extra mer än vad jag ville. Det känns som en aning lite av kraften här går. Trots allt ur hand ur hon faktiskt lite mer i loppen än beten om att sätta sig lite grann. Jag har ett hål på räcket där. Men trots allt inte för mycket för då är risken att hon sparkar mig på min skänkel. Utan jag hittar någon sån där mellanväg där med ytterst skänkels hjälp och den nya yttertygen som hjälper till att styra upp henne. Ja, lite bra galopp så jag kan få henne att bjuda på. Trots att hon hoppar inåt lite i vatten så blev hon i höger galopp vilket var väldigt positivt. Och bra distans som jag kan hitta här på henne. Ja, jag är inte direkt i den riktiga rätta galoppen där men hon hittar sina fötter igen på ett fantastiskt bra sätt. Och det här är en del i hennes utbildning var hon ska bara bli starkare och hon ska bli mer rutinerad. En aning mer framför skänken behöver hon vara. Men en fantastisk känsla hästen är, som jag tycker, väldigt samarbetsvillig. Och visar stor kapacitet, inte ens i närheten av vad man har i sig, vad vi hoppar här just nu. Där finns betydligt mycket mer. Och det här ska bli spännande att se framtiden med Maria och hennes hästar.